Da-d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 a
Kör med en gång, vi kör med en gång. Hoppas det blir bra och vi kör med det en gång. Dabba ryck, från Sickan så. Jag var i mål hela. Hör det bli trött. Men det ska inte stoppa mig från att vinna. Turning Games. Beta in development. Där också. Prepare yourselves. The battle begins. On a strike without warning and show no mercy. No, no mercy. No, no mercy. Det är bra, det är fighting spirit det. Nova here. I'll make it happen. Battle begins in 10 seconds. Det var en snygg bana. Det var typ en protosbana. 3, 2, 3. Let's the battle begin. Strictly business. Strictly business. Fan, alla mitar. Yeah, I like that. Detta måste undersökas. Shatter the metal spiders. Bring the giant's power to my altar. My power. Strictly business. Jag arsade håll. Acknowledged. Hon kossar mun med vägen. Executing. Oj, oj. Fan, lite greedy där kanske. Lite för greedy. Nova here. En route. Enemy slain. Ja, det var väl för väl. I always get my target. Give me a parachute. I'll make it happen. Choose a talent. Så när jag springer iväg så här, det är inte för att jag vill det, det fryser till typ. Och så att... On the move. You're dead. Åh, gud, det är nära att han dör ju.
Jag ska inte vara greedy. Åh fan, den dör i alla fall. Jag ska få skit för det. Men jag klarar mig. Your wounds weaken you. Heal. Åh, tack. Åh fan. Men... Åh, tack. Den här matchen ska jag fan vinna alltså. Så är det sista jag gör. Han klarar sig i alla fall. Ja, det kommer en bit, bra bit här igen. Luftbans. Good work, Jules. Take downs. Fan, det är 5 stycken jag dödar. Ja, 5 take downs. Grymt. Gå framåt där. Jag vill gå explosivt. Men nu blir jag lite greedy, jag blir lite för greedy, så jag backar bakåt. Jag var på för mycket, då tar de den direkt. Nej, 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 oj, nu är jag för nära igen, nu är jag för nära igen. Nej, vad fan, åh, jag kan trycka på kartan, nej! Spring! Run! Run! Ja, nu tar jag hästen, åker hem. Ta lite kaffe, va? Ta lite kaffe här i båse, va? Och lite liv, va? Strictly business. Min farsa, han var raggare, va? Åh, vad bra. Det är spännande. Han var raggare, va? Tyckte om stora saker, va? Nu levlar jag, va? Jag har min kompis i fred, ju! Just det! Backa bak, din jävla hane! Åh, nu tunar vi in den på något sätt. I will be rewarded! Vad tänkte jag, ska jag... Ja, vi har ju dödat dem mer än dem, känns som. Som tåget. Vi går ju på som tåget. Heroic. Jävlar alltså. Det var fan passet såhär. Nu kommer kärringen där. Åh, nej. Snulla upp dig, oj. Alltså, är jag där? Jag tar för mycket, jag springer tillbaka. Kom hit och slåss. Nej, oj. Det är mycket folk. Det är det på min häst. Aha, då kan jag inte se mig för jag är osynlig. Jävla ninja, smyger förbi dem. Ah, skjuta då! Ja! Well done. Ja, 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 ja.
Ja. Den där jävla apan. Så Silla ska pissa på dig. Fan, brinner vi här nere då? Nu backar jag tillbaka för det känns som dagen kommer komma efter mig nu. Jag går upp här istället och kollar om jag kan hjälpa dem. Och här var det. Stanna den jävla. Det blev jag lite greedy. Jag är lite greedy igen, så nu är det bara så jag backar. Jag tar upp hästen och stickar. Den stora fina hästen. Vad är det till igen? Ska vi ta den? Den här tyckte jag var ganska bra. Den var klockad. Terminate! Jag fick ut luren. Oh, motherfuckers! Fan, 9 takedowns. Jävla assigt till laget där var jag. Och nu ska vi pilla på den här också. Tuning in, tuning out. Tuning in. I'm too good to be true. Strictly just business. Can't take my eyes off of you. I have them to touch. Oh. I'm gonna hold it so much. Och där kommer den där jävla hästen igen och nu ska han dö! Fan vad han healar sig då. Åh, han har 2 bomber. Jag backar bak, jag skiter i det här. Det är inte värde. Det är värde att lägga energi på. Loud and clear. Just det. Det är inte värt det. Oj, oj, oj. Ja! Åh, vad snyggt! Fan, vad nice. Nothing personal. Nej, just det, det var inget personal. Jag är så glad, jag ska ta segervarv. Nej, jag får tillbaka till basen och ladda lite med livet här. Give me a parachute, give me to the plate and I belong. On the move. On the move. Mishimashi. Fan, 10. Det är fint. Det ser fint ut på CV:et där. Choose a talent.
I just get better and better. It's a creeping shot. Loud and clear. No. Fan, var den där luringen som tog det? I wanna hold you so much. Ja, det är bra att de också får lite kill. Måste vara rättvist. I wanna hold you so much. Level up again. I'll make it happen. Känns som vi pånar dem. Kommer väl snart är det full kareta. I want to be heaven for much. I wanna hold them so much. I get a better chance. And a better cherish. To do anything. Nu får ni sluta gå på mina vänner, jag blir fan ledsen. Oj jävlar, nu laggar jag till alltså. Dör då. Jag ger mig inte. Oj, jo nu ger jag mig, Det var för mycket, förlåt. Jag backar. Det var inget! Jag backar ju för fan! Åh, jag är osynlig. Hej. Keep up the healing. Yay. Yes. Heal them. Ja, då kan jag hila där. Kan jag gå tillbaka och... the battle. Så att säga. Hej kompisar. Du försökte döda mig förut. Åh, dör då! Yeah, I like that. Fan, vad nära det var. Nej, oj, nu var jag greedy. Förlåt vad greedy jag var. Ja, jag ska inte behöva straffas för det. Haha! Nej, nu drar jag fan tillbaka. Jag hade jävla tur. Ja, men nu, man kan ju fan ta hardstone. Det hade jag glömt bort. Tillbaka. Och på hästen också. Executing. I wanna hold you so much. Se ut på spellistan och 14 har jag där. Ja, jag håller med en stadig ledning. De andra pojkarna verkar gå före start i ledet. Ett startklart fält vi har här på banan. Till då. Det är en kisskorbark. Aj, inte skjuta på mig. Det får ge er att skjuta på mig. Vad var det som fick double kill då? Ah, det var ju jag ju! Fan, jag tycker det borde vara tydligare när man säger det med själv som badar den. Men det är ju... Visst, det är ett lagspel där. Bara överseende. Han är fler i en tango. Jag fick det också, det är kul. Börjar du bli aggressiv eller? Ja, det var jag. Wow. Jag fick det Sylvanas. Asshole. Jag skjuter på väggar för jag gillar att skjuta på väggar. Jag skjuter på små dockor och så. Pew! Now that's the way to go!
gå ner de här, vet du. Kaxar du eller? Nej, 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 nu, jag är för kaxig! Men det där var jag lite förtjänt av. Jävlar, vilken lång tid då! Är det för så hög level, tror jag? Många gånger har jag dött då? Jag har ju bara dött två. Kan det vara därför? Kan ju vart därför! Det blir inte så, va? Kan det vara därför det blir inte så? Ja, lite aggressiv kanske. Could be a parachute, take me to the place! Trippe. Ja, det är som vi säger på norska här, det är intens! Jävligt intens! Ja, det är då, det är fina gutter här på golvet! Det är jävla intens! Intens! Denna matchen, ja, de springer fram och tillbaka, de skjuter! Med sina jättekatapults! Fan, jag har inte vaknat till liv snart! Där nu. Nä, det är en häst. Det är hästen. Nå, no, det är hästen tillbaka. Nu är hästen. Hästen säng tillbaka. I'm too cute to be true. I can't take my eyes off you. Loud and clear. I'm out to hold so much. Give me a parachute, take me to the place. Tror jag. Fan! Fan gick det där till? Fan, alltså. Här var synd. Jag får inte losa det här nu. Nej, det gör jag inte. Hur går det för mina kompisar då? Nej, men... Hörrni. Men nu får jag köra jävligt defensivt här. Kan inte förlora det här spelet. Offa jäda. Jag kan inte förlora det spelet. Nu jävla blir det svart och nu sen fastnade. Det fastnade. Ghost reporting. Nu är jag tillbaka på hästen. På min fina lilla häst. Jag rider ut på torget på min häst. På min fina häst. Nu kommer jag med min fina häst. En osynlig häst. Hästen. Jävla småmåsar. Jag har inte ingen tid. Jag tror jävla att jag får bara upp där. Terminate fittan då. Där ja. Så ja. Så ja, babies. Retreat där. Oj, jävlar, alla var ju. Oj. Tur man inte gick in där och spelade Allan Ballan. Backar tillbaka. Du tar det lite lugnt där, va? Inte för kaxig, va? Jag har gjort att vi ska vinna det här. Kan min jävla kolla ner till någon gång? Nice. Åh, klart. Och det är inte ens rätt. Lösa min ulti. Jag behöver nog jävla troll här, va? Jag blir förbannad. Nej. Fan, var den kossan då? Min elaka tvillingsyster. Rosmarine.
Jävla rosmarin, nu är jag efter dig rosmarin. Rosmarin, nu kommer jag ta dig rosmarin. Rosmarin verkar dött. Fan vad bra. Det är med parachute, klockan är bara 10. Men jag är jävligt trött ändå. Oj, den där var jävligt dum. Nej, vad fan! Men seriöst! Fan, kan någon överleva det där? Åh, vad mitt! Vilket stort... Åh, Victory! Yeah, motherfucker! Yeah! Åh, vad fick jag nu då? Fan, vad gött! Första vinsten hörni! High five! High five! Fan, och guld och experience, ja. Grants a new quest every day, awards gold. Ja, men fan vad nice! Ja, jag får ge mig det för idag, det hände. Jag tryckte på alla knappar samtidigt där. Ja, vi hörs igen hörni. Ha det gött!